Relationerna mellan Nordkorea och USA fortsätter att förvärras. och Donald Trumps tal i FNs generalförsamling nyligen har inte gjort någonting för att lugna ner situationen. Den amerikanska presidenten har refererat till Nordkoreas diktator Kim Jong-un som rocketman och sagt att han är på ett självmordsuppdrag för egen del och sin regim. Nu svarar Nordkoreas utrikesminister Jong-ho och menar att Donald Trump har förklarat krig mot landet. USA flög nyligen bombplan i närheten av den nordkoreanska gränsen för att enligt Pentagons talesperson Dana White visa hur allvarligt USA hanterar Nordkoreas hänsynslösa beteende. Bombplan som Nordkorea nu säger sig vara redo att skjuta ner om det skulle upprepas, säger AFP. Ri Yong-Ho säger att eftersom USA har förklarat krig mot Nordkorea har de all rätt att svara med motåtgärder inklusive rätten att skjuta ner amerikanska bombplan även när de inte befinner sig i deras luftrum. Vita huset bemöter på måndagens presskonferens Nordkoreas uttalande. Sky News rapporterar att Pentagon, det amerikanska försvarsdepartementet kommer att ge president Trump valmöjligheter för att hantera Pyongyang om Nordkorea inte upphör med sitt provocerande agerande.